Tjena! Hallå! Är det buffen på dig, mannen? Ha? Lilla buffen? Det är buffen, ja. Jag tror det kan bli kyligt, eller ja, ska vi blåsa upp sen? Alltså? Ja, det är väldigt lite vind nu mot vad det kommer bli sen, tror jag. Okej. Okay. Mot, ja, någonstans 6 sekunder kanske. Ja, Tim börjar på gång här igen. Futuring Olle. Futuring Olle. Tjena, hej. Korsan här. Så att vi är nere i Lerkil. Utanför Kungsbacka så ska vi testa lite havsöring idag. Jajamän. Här har vi varit innan, Peter. Det har vi varit några gånger. Vill du inte berätta lite om det här stället? Jo, för fasken, vi har ju vår stuga här nere och det brukar vara bra fiske här nere och även runt på andra sidan då. Och så ska testa lite, kanske på andra ställen med lite i Gottskär och Röda Holmen som det heter. Får se. Vi kör på helt enkelt och ser vart det leder. Yes. Målet är att få fisk i alla fall. Det ska vi få. Ja. Jajamän. Riggar vi på, vet du? Nu riggar jag på, ja. Ja, det är inget fancy här, ska jag säga. Det är basic-grejer i skeddrag. Skeddrag. Toby kanske. Gamla beprövade. Blåa, klassiker. Gröna. Jag har varit med ett tag, inget. Mannen kör ju mitt. Jag får ju använda mina grejer som jag har. Ja. Det funkar säkert lika bra. Ja, man har köpt lite nya grejer här. Ja, du har redan börjat, mannen. Jajamän, jag kan inte hålla mig. Oj. Nej. Ser jag i botten eller? Det är något så att det är botten faktiskt. Det är ganska grunt här, va? Ja, det är ganska grunt här. Men de... Det är sån leopardbotten som det heter där. Så att de är mycket sand. Och tång... tångruskor och så. Så att det... Rätt bra förutsättningar, man. Bra förutsättningar, precis. På morgonen så... Jag kom sjukt långt när jag kastade ut med draget på den här. Ja. Det är 20 grammar här på. Så att det är Lerkils... Ja, okej, jag har varit nere i botten. Lerkilsviken. Brukar vara bra här. Och sen runt ön då så går man runt. Sen även nere i hamnen på andra sidan. Och på klipporna längst ut där. Så vi ska testa och köra på. Vi ser. Ja, den här rackan. Är den ny för i år? Jajamän. Vistin. Den ser fin ut. Något man har tipsat om den, eller? Ja, det är nog Jo, det kanske var Vestin. Ja, skitsamma. F360 20 gram. Trevligt. Riktigt fina de här. Här är ju, ser ju de här, den och den. Sen de här har vi fått vackert på. Är den röda, Peter? Den, ja. Ja, det är Great Hero. Vestin. Den är fin också. Ja. Great. Det är lite olika färger. Hero. Ja, den var fin. Den är bra. Ja, den ser fin ut. Ja, det är riktigt skarp. Ja, jag tror på. Ja, grönt har de fått på mig. Ja, allt olika varianter där. Den är lite gamla grejer där. Men det här funkar det. Ja. Vassa krokar. Ta den här på nu. Den är lite mer. Och den var, usch. Anpassad. Har du bränt 2000 spänn? Nej, det var nog 100 lappar. Ja. Två pengar faktiskt. Jajamän, så vi kör på. Ja, då är vi en liten ny vik här. Precis. I hamnen nu. Det har varit väldigt trögstartat här. Ja. Inga hugg eller... Men vi hoppas på det bästa här nu. Något för andra. Jaha, nu har vi kommit fram här till Särö... Vad heter det? Särö Västerskog. Just det, ja. Fint. Ja. Väldigt
väldigt vackert ställe här. Så här är Västerskog. Det var ju ett par svanar här sen såg. Hur går Olle? Jag var framme lite kastmeter, ja. Ja. Ja, det är en fin vik. Ja, men det är bra förutsättningar. Bra förutsättningar som man säger. Två svanar inne. Ja, det är en killen där ute som fiskar med fluga har fått haft på några stycken. Mannen står där borta. Vi kör på. Sen är det, vad har du på för något? Är det en vad är det för fluga? Ja, det är din fluga, vet du. Ja, det är en flaklig nog. Ja, typ av fluga. Ja, det har kommit lite mer fiskare som är, sitter där uppe med. Mannen står där borta. Så kan jag se vad jag har på då. Det var svårflörtat idag. Jag kör ett. Jag kör ett drag. En sån här liten sak. Spöket, falkfish. Och så satt en efterhängare, en heter upphängare efter med en borstmask. Då får vi se om det kan ge resultat. Ja, man är. Oj, oj. Bra fin.